Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan vill till vad just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Den här filmen hade tänkt handla om en grej som jag borde ha tagit upp egentligen redan för en månad sedan i samband med att jag var på träningsläger i Portugal. Men det hamnade lite mellan stolarna och glömdes bort. Men jag hade det nedskrivet någonstans och kom på att det var det här jag skulle prata om. Och det är nämligen något som är lite svårt att prata om från en personlig synpunkt. Men lite personlig måste man ändå vara om man ska kunna lära ut det här till andra, eller vikten av det här. Och det är att kunna erkänna när man har haft fel och eller gjort fel under väldigt lång tid. För att har man inte den integriteten, det vill säga den personliga styrkan och karaktären som krävs för att faktiskt erkänna när man har gjort något fel eller galet under lång tid och inte fått önskat resultat. Det är trots allt det som kommer göra att man lär sig av misstagen och testar någonting annat som funkar betydligt bättre framöver. Men har man inte det, har man det här stora egot och tror att varje påpekan om att, eller invändning om att man kanske inte gör rätt, tas som personlig kritik mot ens person och att man istället försvarar sig med näbbar och klor för sin uppfattning och fortsätter göra samma misstag om och om igen och få samma dåliga resultat, det kommer inte att leda någon vart överhuvudtaget. Och jag är den första att erkänna, eller ja, kanske bland de första i alla fall, när jag faktiskt har fel eller varit inne på fel bana ett tag och inte fått önskat resultat. Och vad det gäller, det är ju nämligen den kosthållning jag varit inne på de senaste 2-3 åren. Det har ju varit lite mer LCHF-inriktat och jag ser väldigt många fördelar, alltså fysiska och psykiska fördelar med denna kosthållning. Det funkar utmärkt för den som kanske vill gå ner i vikt eller för den som bara vill tappa några kilon, bli lite smalare och tappa fett, alltså lite överflödigt kroppsfett och må bättre. Det funkar alldeles utmärkt för den vanliga motionären som bara vill må bra. Eller för den som kanske ska springa ultramaraton där det är viktigt att du har så att säga kroppen är anpassad till fettförbränning där du energin går ut långsamt över tid och där farten kanske inte är så hög men där du ändå måste hålla dig på benen ganska länge. I sådana här lite långsammare idrotter så kan du så att säga fylla en alldeles utmärkt funktion. Dock gör det ju inte det om du vill springa snabbt på maran eller kortare distanser. Samma gäller givetvis cykling och andra konditions- och uthållighetsidrotter där du behöver lite explosivitet och snabb energi ute i musklerna. Och det här borde jag ha förstått. Det här har jag ju vetat innan. Men jag var så insnöd på det här LCHF-spåret att jag trodde att det skulle vara helt möjligt att på en låg kolhydratkost kunna prestera så bra som jag ville på maran och halvmaran då framförallt. Men resultaten har givetvis gått ner i källaren i och med att jag inte har kunnat få den här inlagringen av glykogen i framförallt musklerna. Den här energin som går snabbt ut i både muskler och blod och som gör att du kan hålla de här höga farterna under en längre tid så länge inte så att säga energin eller kolhydraterna tar slut. Och det här borde jag ha begripit för länge sedan, men man var så envis, man var så insnörd och trodde att det här LCHF-spåret, det skulle fungera om jag ville springa snabbt. Jag ska visa minsann att det kan gå, men det är ju en fysikalisk omöjlighet. Vet ni kanske som har testat det här också. Och det var lite med, så att säga, blicken fäst ner i marken som man tvingades krypa till korset för en månad sedan och erkänna att det jag har försökt mig in på, det är fysikaliskt omöjligt och det kan inte fungera. Så att jag får börja äta lite kolisar som det heter, eller kolhydrater igen. Och förhoppningsvis, eller ja, med allra största sannolikhet ser prestationen förbättras utan att jag gör några större förändringar i övrigt.
Jag har redan börjat se stora förändringar sen jag började att lägga in lite kolhydrater i kosten igen. Jag har inte alls den här segheten och tröttheten. Det här tuggummi-känslan jag har känt under passen. Utan nu känns det som att det går explosivt och det flyter på helt på ett annat sätt. Och utan alls lika mycket ansträngning som tidigare. Och det visar ju så att säga i styrkan av att erkänna att jag har gjort fel under en viss tid. Jag borde ha kunnat veta det här tidigare. Det här är ju vad tränare och klubbkamrater och alla andra har sagt. Att för att springa snabbt på morgon och kortare sträckor så måste du ha lite explosivitet. Och för att ha den här explosiviteten behöver du lagra lite glykogen i musklerna. Och det gör du genom att äta kolhydrater som snabbt kan komma ut från det här glykogenkällan. Ganska så självklart egentligen, jag har vetat det tidigare, men i och med att man var så insnöad på ett spår har man varit lite blind, gått med skygglapparna på och inte alltid lyssnat och tagit in vad andra säger. Men det känns också skönt att kunna erkänna för sig själv att ja, jag har gjort något galet under lång tid eller något som inte fungerar. Dags att kanske krypa till korset och testa något annat. För det gör ju att du kan gå vidare och testa andra vägar istället. Vägar som du kanske varit inne på tidigare men sen glömt bort, vilket har varit fallet för mig nu. Jag kan ju säga att när jag var som bäst löpmässigt då blev det en hel del kolhydrater. Och en del animalisk föda givetvis också vid sidan som behövs. Framförallt då i form av det här fullvärdiga proteinet som gör att du kan återhämta dig. Att vävnaderna, det vill säga muskler och annat som tar stryk under hård träning kan återhämta sig ordentligt. För det här är också något jag har slarvat med under de här 2 åren, det är ju återhämtningen. Det här med att man varit inne på periodfasta spåret och inte ens tagit återhämtningstryck efter ganska hårda krävande pass. Bara för att de varit lite tidigare på dagen. Det är också en sån här lite vansinnig grej. Att det behöver jag ju när kroppen har ansträngt sig. En sån här återhämtningstryck bestående av kolhydrater och protein. Så att kroppen kan läka lite inför nästa pass. Utan att behöva så att säga alldeles orimligt stora mängder vila. Och visst, där med vila är också någonting viktigt som jag också har försakat lite under senaste år. Jag har inte kanske insett hur mycket man egentligen behöver vila och sova för att kunna prestera på hög nivå. Det är också en insikt som sjönk in under det här träningslägret i Portugal. Och den återhämtningen kommer gå betydligt fortare om jag äter en kost som är anpassad för att springa fort. Om jag äter en som kanske är mer anpassad att springa ultramaraton och liknande. Det borde egentligen vara ganska självklart. Men med det sagt, LCHF-spåret anser jag funkar utmärkt för den som inte avser att träna eller tävla på elitnivå och springa de här sträckorna från maran och ned på snabba tider. Då kan det funka alldeles utmärkt att bara i princip äta en fett- och proteinbaserad kost. Men man lär sig så länge man lever och det är nu med ganska stor optimism jag ser fram emot framtiden. För nu vet jag ju vad orsaken har varit till att det har gått så trögt och känt så segt de sista 2 åren. Och det här är ju något som är väldigt lätt åtgärdat, att ställa om till lite mer kolhydratförbränningen. Det är ju svårare att göra tvärtom, gå från kolhydrat till fettförbränning, men det gäller också att ha en balans, att inte bli alltför beroende av kolhydratförbränning, för blir du det, då kommer du springa in i den berömda väggen så här fort. Så fort kolhydraterna börjar ta slut under till exempel ett maratonlopp så kan det vara bra att ha en liten anpassning till fettförbränning också, så att du åtminstone inte springer in i den berömda väggen när så sker. Och det hade ju varit betydligt svårare och jobbigare om jag till exempel inte hade ätit några animaliska produkter på 2-3 år. Då hade jag kanske fått skador som skulle kanske ta ett årtionde eller mer att hämta sig från. Det här är ändå någonting som man kan ställa om till ganska så fort. Och det är med stor optimism jag ser fram emot på kommande lopp i framtiden. För nu har kroppen hämtat sig betydligt bättre efter den här lite lugnare perioden. Nu när jag har börjat köra hårt igen. Och känner att jag har en helt annan kraft, energi och optimism än jag hade tidigare. Jag nästan tränade ner mig under Portugal-lägret för bara en dryg månad sedan. Jag körde på alldeles för hårt. Och ja, återhämtade mig alldeles för lite. Tanke på hur varmt det var och hur krävande passen var.
Så att det är mycket positivt att se fram emot. Men det gäller som sagt att kunna erkänna när man har haft fel, när man har gjort galet, även om man gjort det över lång tid. Det är det här som gör att folk inte vill göra de här stora livsstilsförändringarna som kanske skulle få dem att må bättre eller att prestera bättre. Man är så insnöad på den inslagna banan och man tar varje invändning som ett tecken på personlig kritik eller kritik mot ens person. Och det kan man ju absolut inte visa, att ens ego tar stryk och att man måste visa sig felbar. Det kan man absolut inte göra, och därför fortsätter man på den inslagna banan och får samma dåliga resultat. Det är tyvärr ganska genomgående hos de flesta. Men de få som faktiskt kan trotsa sitt ego och säga jag har haft fel, jag har varit mänsklig och felat och nu testar jag något annat, de kommer att lyckas betydligt bättre. För det handlar ju som sagt om att lära sig av sina misstag, se på vad man har gjort galet och se på vad man kan lära sig från det och ta till sig i framtiden, så att man inte gör om misstaget igen utan kan prestera eller utföra någonting bättre istället. Det här handlar om i livet, att lära sig från sina misstag, och jag har verkligen lärt mig från det här misstaget. Plus en del andra små fadäser man gjort under vägen, som det här med återhämtning och vila som jag slarvat väldigt mycket med. Som jag nu faktiskt har insett vikten av, särskilt nu som jag blir äldre. Jag är ju trots allt 35 och inte purung och kan inte återhämta mig lika fort. Men kan i alla fall återhämta mig fortare än jag gjort under de gångna 2 åren. Nu när man börjar göra saker på ett annat sätt och på ett riktigare sätt än vad man kanske gjort innan. Men det gäller som sagt att kunna erkänna att man haft fel, att ta det här, låta egot ta lite stryk ibland. Att det mår det bra av. Det gör att du inte sitter fast med ett alldeles för stort ego och blir kvar i samma dåliga resultat helt enkelt. Men nu har jag svamlat klart om det här. Vi ska tusen tack för att ni kollade ända fram till slutet. På återseende om några dagar igen.